Det måste väl finnas någon som har några stolar. Grabbar, känn efter fickorna. Någon har väl något. Måste väl vara någon som har någonting. Va? Va? Jag har inget. Jag har ju tittat. Nej, jag får. Oj! Va? Vasker! Vasker! Vi får åka med 5 kronor till här. Jag ser bara. Det var en dum taxigubbe, va? Den ska vi inte åka med i fortsättningen. Nej, inte vill ha farfar söker. Grabbar! Titta! Nej! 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 N
Bussi! Kom tillbaka! Jag älskar ju dig! Bussi! Jag kan inte leva utan dig! Hej, Peter heter jag. Popsi. Släpp, jag heter Bob. Popsi, vilket gäng till har ni då? Sportlix. Oj, det känns. Ja, kanske jag får presentera mig. Hansson. Hansson? Oh. Är du bas för det här gänget? Jo. Och ni har förstås tänkt att komma först till Göteborg ni också? Jo. Hur har ni tänkt att göra då? Jag tänkte det är klart. Lyfta är väl det enda raka, va? Jo, väldigt bra idé! Det var bara tre år. Det var fem. Tre, nej, det går väl inte. Nej, nu börjar jag. Nej, nu är det min. Popsi, hur går det med liften? Aj! Måste ni köra så hårt med lumpanschanken? Jag får ju ont i korsryggen. Det går nu. Nej, det är inget på. Den här lilla tuttenuttan tar vägen, va? Västerut förstås. Får man hoppa in? Jag fattas bara. Gillar inte lilla mig, vet jag. Ja, det är så att jag har lite sällskap med mig. Går det för sig? Ja, det kunde man ju ge sig. Okej då, ta hit bruden. Mamma! Chans att hänga med då. Du kan springa utanför. Varför ska det vara jag? Det kan lika gärna vara du. Du springer 4 mil och så fixar du avlösning. Va? Det är snart att hålla sig här, tror jag. Vad vet du? What a fool I was. What a fool I was. What a fool. Ja, men att det skulle bli punktis. Du har alltid varit släpphänt. Alla man på dig. How come I never saw the fence? When you get talking about my bed. Det här sitter det i direktionsvagnen. Ja. Vad är det? Vilka är det? Det är bara Sputniks. De ska kvarta här i natt. Sputniks? Ja. Jag har en idé. Ja, nej, det var det. Why did I ever be doing?
Det är det. Jag läser här att getingar är alldeles ofarliga om man inte snor dem. Gå inte efter getingar, det läste du i tidningen er. Ja, men tror getingar har läst det, va? Där! Det är klokt, va? I know that must be another for me. Titta här då. Men den är ju tryckt. Ja, det var jag som tryckte till den. Jag slår då. Jo, men, det är ju prisutdelning. Och vi har inte varit med än. Va? Det är ju pop. Det är bra. Jo, kan nog bli det och få matcha henne. Jo.